Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OKA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Idag så ska vi ta öppna 2 stycken paket för 1 miljon coins. Glöm inte heller att prenumerera. Vi har även 17 sparade paket som vi ska ta öppna. Vi bara river av. Sällsynt guldpaket. Ja men lite nice. Vård? Oj. Mbappé. Mbappés lagkamrat i franska landslaget. Mike Mignon. Mycket, mycket trevligt ändå. Oj. Nej, inte ens en Didi. Vi får ens en Osimhen. Take my body hand. 2 sällsynta guldspelare, 81 plus. Men vill ni walka? Mbappé då, one time. Ronaldo. Bruno Silva! Vad hör ni på fasen? Vad är jag säger? Bernardo Silva, jag ber en ursäkt. Vi har alltså nu ett 85 plus paket. 2 spelare, 85 plus. Vi tar och river av den här. Och sen ska vi öppna ett 500 000 coins paket. Men först, 85 gånger 2. Jajamän. England. Vi har oss en Reece Butler igen! För den andra gången idag! Vi har redan discardat en untradeable battle och vi har här vad vi är igen. Har vi någonting nice bakom? Mbappé, kolla här. Gerard Moreno. Ja, men det tar vi ändå. Gerard Moreno och Jack Butland i vårt 85x2 paket. Säsong 2 i backspegeln. En spelare ifrån FIFA World Cup MD. Vägen till FIFA World Cup. FIFA World Cup historier. FIFA World Cup fenomen. Eller FIFA World Cup Team of the Tournament ingår. Plus 24 sällsynta guldspelare. Allt innehåll är handelsbärat. Ett helt jäkla galet paket. Vi ska ta upp med det här. Vi kör första paketet. Det här kostar alltså 1500 FIFA points eller 150k mynt. Ge oss någonting bra i det första paketet. Gisman, en Kunku. Vart är min packlack? Ja, det var ett stort fett eld där alltså. Vi får alltså en Asmon, mästerskapsdrömmar. Har vi någonting annat bakom? Kan vi ha någonting annat nice? Nej, men det har vi inte. Ja, men det var väl det värsta paketet jag har varit med om. Boys, ta och skriv vad ni fick. Vad fick ni i det här paketet? Ta och skriv. Till det absolut dyraste butiksbutiket vi någonsin har öppnat. Vinter specialpaket. Innehåller alltså 105 sällsynta guldspel. Bara 5 har minst 85. Innehåller dessutom en futtihjältespelare med minst 87. Allt innehåll är handelsspärrat. Det här paketet kostar alltså 5000 mynt eller 3000 FIFA points som vi ska ta och använda oss idag. Vinter specialpaket. Vi kör ett scrollpaket på det här, boys. Så vi tar och stänger av skärmen. Där är spelarna alltså öppna. Vi går längst bort till höger. Frågan är dock, får vi Winter Wildcard-spelare? Då tror jag att de ligger längst bort. Där borde vi vara längst bak och vi har alltså... Ja. Vi kör då! Justin Kluivert är alltså vår första spelare. Kom igen nu då! Ja, vi kör då. Andra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38. Det var duplicaten slut alltså. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, va? 53, 54, 55, 56. Det här kan ju inte stämma. 57, 58, 59, 60, 61. Fan vad tråkigt det här var. 62, 63. Det här gör vi aldrig om, någonsin. 64, 65, 66. Det här var jävligt tråkigt. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. 99. 100. Det där kan inte vara det bästa vi fick. Jag vägrar att tro att det där var det bästa vi fick. Är vi på 100 eller vad är vi på? Fan är det som händer? Nej, men det här var det värsta jag varit med om. Vad fan är det som händer? Tjå-meny! Ja just det är ju inte 100-100 kort ju. Helt jäkla ut och cyklar. Ja, jag vet inte vilken ordning jag är på när det här fanns spåra ur totalt. 102 kanske vi är på nu. Det där var alltså 100, 101, 102, 103, 104. Det här borde alltså betyda att vi har en spelare kvar om vi inte har räknat fel. Om det är 105 kort, är det 106 eller är det 105? Ah, skitbra idé. Betyder alltså att vi borde ha 2 stycken kort kvar. Då gör vi så här boys. Och så drar vi en liten stats på
det sista kortet. Eller kanske de två sista korten. Okej, okay. vi tittar stats. Kom igen nu. Ingen målvakt här nu. Jajamensan, 87 i fysik. Vi har... ja, han kan nicka alltså. Är det en Haaland? Är det Haaland? Dribblingar. Det är fasen Haaland. 85 dribblingar. Eller så är det typ... Cahill. Hero. Passningar 78. Skott kommer vara 90 plus. 88. Okej, okay, okej. Okay. Är det Cahill? Då blir jag jätteledsen ändå alltså. Pacen då? Ja, det är fasen en Cahill, eller? 3, 2, 1, boom. Giroud. Vi tar och tittar sista också. Ja, vi kör sista nu då. 88 i fysik. Det där är jäkligt, jäkligt bra. Försvar nu då. Bara inte en mittback. 90 i försvar. Var en mittfältare nu då. 74. Det där är en mittback. Är det Lucio? Passningar 75. Skott 65. Skottkraft 85. Det skulle faktiskt kunna vara en Lucio här. Pacen då. 85 plus. Men vad är detta nu då? 74 i tempo. Vi tar och tittar. 3-4, boom. Vad är det för jävla buschpaket alltså? Vad är det för jäkla bushigt paket? Vart är min chatt? Vart tog alla vägen? Vad är detta? Nej, men det här var ju faktiskt ett riktigt jäkla dåligt paket alltså. Vi öppnade scroll förra. Vi tar och öppnar det här vanligt vinterspecialpaket. 105 sällsynta guldspelare, varav 5 garanterat har minst 85. En fullt jättespelare, minst 87. Kom igen nu då! Förra var skit! First time was so nice! I had to do it twice! Nu kör vi vinterspecialpaket. Here we go! Snälla nu då! Nej, men inte vanlig! Nej, men inte han igen! Inte han igen! Det är inte sant det här alltså! Det är fan inte sant det här alltså! Vad är det frågan om? Vad fan är det frågan om? Back to back, Marquez! Vill du spela, Melker? Nej, jag vill inte spela. Inte just nu, Melker. Tyvärr! Vad har vi bakom då? Snälla, belöna oss med någonting fint. 1 miljon coins. 1 miljon coins. Vad har vi här annars då? Vi har en Müller, De Gea, Goretzka, Mondy. Det är våra walkouts. Vad har vi längst bak då? Snälla, ge oss någon vintervilde här nu då. De Bruyne eller Kantia. Spänningen är ju jäkligt olidlig. Vi har några dubbletter också. Marquez duplicate såklart. Vi har även Courtois, De Vries. Längst bak nu då. Vintervilde.